Det här. Det är en riktig lie. Och så här års är detta mina favoritredskap. Jag testade när jag flyttade hit till gården, så köpte jag en lie. Ett ögonblick ska jag visa. Jag köpte den här. En lie från Jula för ett par hundralappar. Och bestämde mig rätt snabbt för att det här, det är inget redskap jag vill jobba med. Liar är föråldrade och fyller ingen riktig funktion längre. Sen kom jag på andra tankar och gjorde en riktig investering förra året. Jag köpte den här. Det här är en riktig lie. Den kostar i och för sig ett par tusenlappar. Men jag har räknat att den här kommer att hålla livet ut för mig. Fördelarna med en lie jämfört med en trimmer, det är framförallt att det är tyst. Jag behöver inte hålla på gå omkring med hjälm, ansiktsskydd, hörselkåpor, sele. Och jag behöver inte hålla på att tanka och fylla bensin. Utan lien har jag hängande lätt tillgänglig. Och när jag ska göra rent från nässlor, maskrosor, kirskål, så bara tar jag lien och drar några snabba tag så är det borta. Det är inget projekt. Ska jag plocka fram trimmen? Jag har ju en bensindriven trimmer. Så är det som sagt, då är det hela den här proceduren. Vilket gör att jag drar mig lite grann för det här. Det är inget som man gör tillfälligt, utan då blir det ett projekt av det. Lien är istället tillgänglig hela tiden. Och det går snabbt när jag ser, oj vad det har vuxit här vid huset. Då tar jag ner lien och så drar jag några tag och så är det klart. Jag behöver inte hålla på att byta om eller ta på mig någon skyddsutrustning. Och det är jag väldigt nöjd över. Sen, den stora skillnaden mellan den här lien och den billiga lien, det är ju att den här är ställbar. Jag kan justera den efter min egen kroppslängd så jag kan gå normalt när jag slår med den. Och det gör hela skillnaden. Sen finns det massor med finlir med jordläggningen, skiftningen på bladet och så vidare. Vad en del är lite ängsliga med, som jag inte gillade med förra lien, det var det här med slipningen. Den behöver ju hållas vass för att den ska fungera effektivt. Men om man tittar på, det finns en kille på YouTube som heter Slottergubben tror jag. Och det var från honom jag köpte den här lien. Där finns det som instruktioner på allting. När jag slipar lien så gör jag det efter nybörjarvarianten. Jag håller den, sätter pinnen i jorden framför, skaftet i jorden. Och så har jag slipstenen i ett litet hölster. Så här, med lite vatten i så den hålls blöt. Sen tar jag bara, drar med kant, mot kanten på baksidan. Och så drar man liksom, släpper ner den efterhand. Man följer kanten på baksidan och slipar bort borsten som blir på den här sidan. Klart! Och eftersom det går så effektivt så är det lätt att hålla lien skarp också. Tänkte jag skulle visa lite grann och skriva mig på. Jag har ett gäng med kärs här borta som ska få sig en omgång. Kirskål för er som inte är från Göteborg. Jag tror du förstår principen. Ett misstag jag gjorde i början, det var att jag försökte ta för mycket på en gång. Att jag tog liksom hela liebladet och gick in. Och då går det väldigt trögt. Men tar man små steg så går det faktiskt, de mesta bestånden går det snabbare med röjsågen eller med trimmen. En del är lite oroliga. Det var jag också, för att det här ska ju hållas fast.
Och då, man kommer ju träffa sten förr eller senare. Varför om man bor som jag gör. Men det här faktiskt, ett lieblad är faktiskt tuffare än som jag tror. Det kan bli små hack i dem, men är de vanliga små hacken kan du böja ut med hjälp av brynet. Och är det större hack så kan du knacka hela bladet och få det som nytt igen. Så du har i princip slitmån ett par centimeter in på det här. Så det är alltså inget kortsiktig lösning eller kortsiktig plan att skaffa en lie, utan den kommer att räcka länge. Det var väl det jag tänkte säga om lie idag. Jag kom på att tänka på det här när jag rensade runt huset och skulle bort och använda röjsågen. Men som sagt, svagheten med lie är att den klarar inte sly. Därför ska man ha en röjsåg också. Men det gör och fixar du annars inte med en trimmer heller, utan då behöver du en röjsåg. Ja, jag ska inte tjafsa mer om detta. Lie, tumme upp för det.